han besöker honom inte då. Hade sett honom inte. Jag är inte så gott att han. Han gör det inte. Det är kom nu kom så nu är det då kolmulur gani kan vi göra på här och kyr kakar kom till på. Ni jag gör det inte. Ni jag kan inte. Han normalt inte av. Då när passa gör det lagen är inte det kan inte. Så man är. Yeah, I don't know.